Uppgift uh, 6, 10 personers längd i centimeter är som ni ser här. Man divida, uh, jag har gjort ordning här nu då. Om man letar efter medelvärde. det man med 10 så har man 179. Det här som x bar. Då så har vi x subtraherat med x bar det är den som de vill veta här. Förklara varför summan av avvikelserna från medelvärdet inte är ett lämpligt mått på spridningen. Som ni ser här är avvikelserna från medelvärdet så har vi 167 men subtraherar vi med 100 om jag kan halvera den här då så gör jag så här 167 subtraherar med 179

Negativ 12, inte 8 Förlåt för det Jag tänkte väl att någonting har fällt i min hjärna Negativ 12 Just det. 171 minus 179 Då blir det då negativ 8 172 minus 179 Då blir det negativ 7

Dohar vi, undi huti nio flut, 6, e, 6, undra nitifira, minus undra huti eh, ton, opasiog, <hesitation> undra nitifam. Minus 179 och det är 16. Så. Och Sen om vi adderar allting den där. Eh, vi, vi har negativt 12. Minus 8. Eh, minus 7. Nej, minus 8, minus 7. Minus 5, minus 4, minus 1, plus 6 plus 15 plus 16 så får jag 0. Om jag adderar allting den här så får jag 0. Det är inte bra att använda den här. Den som är bra att använda är standardavvikelse där. Därför den ger oss lite bättre. Nu räknar man det. Ska jag pausar lite. Om du har räknare som är Casio fx9750 så gör man så här meny så kommer det till start och sen exe. Och då skriver du allting 167, 171, 172, 174, 175, 178, 179, 185, 194, 95 och så alltså, ska du Kalk F2 ska du trycka en variabel bara den här gången. Så ser du att medelvärdet som vi har hittat innan är 179 och då har vi standardavvikelse som är 9,5 så, från, från, äh, så, jag, så den avviker ungefär 10 cm från 9,5 cm. Så den avviker nästan 10 från medelvärde helt enkelt.